Hej och hjärtligt välkomna till tutorial avancerad olja. Ja, precis. Idag går vi igenom den avancerade processeringen av olja för att få ut mer petroleumgas i slutändan. Ja. Vi har förberett lite med en pumpjack som pumpar upp olja in i två tankar. Som går vidare in i ett oil refinery. Den ska inte stå på basic oil processing. Nej. Utan vi ska istället sätta den på advanced oil processing. Upp. Ja. Så. Då tar den inte bara in olja utan även vatten. Precis. Den har vi dragit hit med en pipe här nere. Ja. Så den tar in vatten och olja istället för olja. Mm. Och då gör den istället ja, ration är lite annorlunda. Jag kan inte exakta siffror. Nej, men jag har det här. Det vanliga gör 3 light, 3 heavy och 4 gas. Denna gör 1 heavy, 4,5 light och 5,5 gas. Ja. Det är egentligen bara gasen som man använder. Det är den man använder mest utav. Därför är det bra att ha den avancerade oljeprocesseringen. Ja. Och då får vi som att vi får ut petroleumgas här. Vi får ut light och heavy. Ja. Fördelen med det avancerade systemet här nu är att vi nu kan göra om vår light olja till ännu mer petroleum. Precis. Om du placerar ut en ett chemical plant. Här sätter jag det. Det blir jättebra. Så börjar den ström, det fixar jag. Så säger vi till den att den ska göra om light oil cracking to petroleum gas. Ja. Så. Och då får vi inte bara massa light oil liggandes, utan då gör vi om den till användbart petroleum. Precis. Den vill ha in vatten också, för den spär ut light oljan med vatten på något vänster. Ja, typ det som satt. Så. Exakt. Jag gör så här så att man i alla fall kan springa här emellan. Hallonsaft är det. Det ser hallonigt ut. Gult och fint. Så. Så. Jag tänkte precis faktiskt snygga till det med sån underground. Ja, varsågod. Tillsnyggat. Så. Och då pumpar den ut gasen till det här röret som tillhör petroleumgas. Ännu mer petroleum. Yes. Men där är mer to it than that. Ja, nu har vi heavy oil bara liggande som inte gör någonting. Då gör vi återigen om heavy oil till light oil. Precis. På samma sätt. Plunkar den där, säger till den att göra heavy oil till light oil. Den vill ha in heavy oil såklart. Och vatten. Som jag fixar där. Så. Så nu har den ström också. Och den får ut heavy oil och den skickar vi in där. Så. Så. Nu har vi gjort om all olja vi får in till petroleumgas. Yes. Ingen heavy, ingen light, bara petroleumgas rätt upp och ner. Ja, och det är det vi vill ha. Det är det vi vill ha, för petroleumgaset, då gör man gör plast och man gör batterier och man gör sulfur och allt detta. Ja. Som sagt, nu har inte jag exakt siffrorna i huvudet, men i slutändan får du ut mer petroleumgas på detta viset. Detta är effektivisering. Effektivisering. Därför heter det advanced. Varenda liten saftdroppe ska bli till petroleumsaft. Precis. Petroleumsaftgas, marmelad. Vi har en vätska till. Som kallas lubricant. Alltså vanligt glidmedel som används i sängkammar. Till maskinerier och sånt. Maskinerier och sånt, ja. Ja. Och den använder sig utav heavy oil. Så vi tjuvar heavy oil härifrån. Först måste vi ju kolla. Så. Och då vill den bara ha heavy oil därifrån. Så. Ja. Och då pumpar jag om det till glidmedel.
Och så ska vi ha massvis. Så vi ska ha glidmedel i en hel cistern. Ja. Ja, det ska vi. Det ska vi. Se, nu gör jag inte den glidmedel. Nej, för att jag har gjort helt fel. Ja. Det händer också ibland. Tror det eller ej. Ofta har man tror. Tror det eller ej. Så. Så. Nu bör vi få ut glidmedel. Precis, den plockar på sig väldigt lite heavy oil. För heavy oil, oilen håller ju på att göra sånt till light oil, till light oil också. Så att, det är underdimensionerat, men det är så här det görs. Ja. Vi har ju bara en pump, vi har bara ett oil refinery. Precis. Och vi kan, ja, hörs med. Precis. Då har vi lubricant. Ja, nu har vi alla vätskor som man kan få från oljan. Och det var allt för idag. Och därför är det advanced. Ja. Ja. Ja, det var väl allt. Ja, det var. Det finns inte mycket mer. De än att snygga till det. Ja. De fattar. De flesta i alla fall. Vi fattar va? Ja, inte han där som sitter på bussen och kollar på detta nu. Han fattar inte. Men han kommer fatta det när han kommer hem. Alla sitter och nickar. Ja, ja, precis. Och han säger, jaha, ja, ja. Men han vet ingenting. Men sen när han kommer hem så fattar han det. Vi bryter det. Ja, det gör vi innan detta spårar ut.